10:09 är klockan. Vi är på väg till Göteborg. Anländer om 45 minuter. Ska direkt in till Bulldog Medias huvudkontor där och träffa Bulldog som samarbetar med Frontkick. Sen ska vi vidare till Gbg MMA. Det ska bli riktigt kul. Jag är jättepigg som ni ser. Just about to arrive to Gothenburg Central Station, which is the final destination for this train. Ni är framme, boys. Dags att göra Göteborg osäkert. Jag har inte sovit en enda blund på resan. Jag var tvungen att jobba och slita hela tiden medan andra som Asha och... Vi har bevis för det, Johan. Nej, bro. Jo. Nej. Jo. Jag pratar framför kameran. Nice. Tillbaka i Götet. Vänster direkt här. Kan det vara så pass? Mm. Nej, det här är nog handelskammare. Nej då, Bulldog Media. Tjena! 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 Tackar. Tjena! Så att, ja. Och så börjar vi tänka liksom att men nu är det dags att göra någonting större av MMA-media och höja nivån med kampsporten liksom. Vi grundade sajten i december 2020 då. Så att det jag brinner för är verkligen kampsport i hela min värld liksom, och vi lever ju våran dröm här med Frontkick och försöker starta upp det här som vi är med och liksom bygger. Inte bara att man jobbar för någon annan, utan nu är det vi som sätter riktningen för vart vi ska. Exakt, och jag är ju till skillnad från Asha utbildad journalist. Det är bra att ha båda sidorna. Eftersom du är självlärd så har du gått den vägen. Jag har lite andra grejer. Jag gick på journalisthögskolan. Jag har bott i Göteborg också förut faktiskt. Säger allt det här, men praktiserad på Uppdrag granskning. Så där fastnade jag lite för granskande journalistik också. Så min tanke är väl inte bara att säljande journalistik, alltså få in siffror och sånt, men också kanske göra lite granskningar och sådana där grejer också. Vilket vi har gjort lite tidigare liksom. Vad vi gör egentligen är att vi brinner för sporten och det är det som genomsyrar hela vårt arbete. Sen har vi Jonathan här, kameramannen som ni ser, springer runt. Han jobbar nu i detta nu på en liten vlogg som vi spelar in då. Genom att affiliera oss med Jonathan så hittar vi ett sätt att liksom höja vår videoproduktion till en helt ny nivå. Och det var en liten untapped market i just kampsport i Sverige. Men det här personliga, det här liksom hey guys, alltså den känslan. Och att man får liksom följa med, se saker från våra ögon och det blir mer personligt och men lite unikt videocontent helt enkelt. Det kan vi få med Jonathan. Och att han är personlig fotograf till Khamzat Chimaev som är jävligt stor. Ja, faktiskt. Så att det har varit en stor tillgång att ha MMA Sveriges bästa videoreporter som det står. Ja, bra gubbar. Hej då. Nej, men det gick ju bra. Jag är skitnervös. Jävlar. Härligt va? Ja, jag sa det. Skönt med sol. Ja, för helvete. Alright, du är klara på Bulldog. Ska vi vidare till Gbg MMA. Våran bolt har vi här. Ska vi se. Så, här är tomten. Ja, så nu tar vi in på fälten också. Ja, här är vi laglilja. Hey, feel I'm in the mood for a switch up. I hit the function, hit the rose till I hiccup. I hit the stage and leave with money that's a stick up. She picture perfect, so I told him I'm a flick up. Feel I'm in the mood for
fight över här på Gbg MMA. Det var lite svårt att hitta hit, men vi gjorde det till slut. Ska vi in här och hälsa på grabbarna och tjejerna. Ja, vi tar det senare. Den mest högljudda fighten i Sverige, Nina. Nina? Ja, alltså hon börjar skratta. Ja, hon kan skrika, skratta så det är kaos här inne. Hela lokalen ekar. Svenska landslaget. Måste kännas ballt, eller hur? Ja, jättekult, men jätteoverkligt faktiskt. Ja. Blev du förvånad när du fick beskedet att du var uttagen? Det var chocken, men positiv chock var det. Ja. Hur känns det nu att du ska på mästerskapen och representera? Liksom? Ja, det känns jättekul. Alltså, nu har man egentligen någonting att se fram emot. Alltså verkligen se fram emot. När började du se att hon var liksom en talang som kunde jag såg det ganska tidigt på henne. Jag har alltid haft bra grappling liksom. Och ganska bra stående också. Det som behövde göras var liksom anpassa lite med MMA-mässigt. Och det är fortfarande liksom work in progress. Men hon hade redan bra stående. Hon tränade med min gamla kickboxningscoach Ticho. Och körde lite jutsu på Vallala jutsu. Landslaget nu då, tror du alltså, känns som att det kan bli för tidigt eller tror du hon är redo? Nej, jag tror hon är redo för det. Ärligt talat så tror jag inte det kommer gå bra, 100%. Jag är rätt säker på det. Jag kan se henne mätas mot alla svenska tjejer. Och de svenska tjejerna har ju gått liksom, historiskt sett har gått bra i VM och EM. Så att, varför skulle hon inte kunna prestera liksom och spöra dem där? Cornelia, hur länge har du kört med henne? Jag vet inte, hon har ju kört MMA hela vägen med mig egentligen. Det kan bli 5-6 år och sånt där. Det känns som att Cornelia är så här på on the brink, eller vad man säger, ja, att exakt. Komma... För hon fightade sig senast mot UFC-veteran Pedolova. Precis. Och kommer upp på de här lite fan, större och det var också en jämn match liksom. Det började ju bra till henne, eller hur? Precis. Men vi lärde oss mycket från den här matchen. Nej, men nu gäller det bara att hitta vägen tillbaka, liksom. Komma tillbaka. Ha tålamod och inte... Alltså, Cornelia är lite sugen på att köra igen och hon är lite motiverad. Men det gäller ju att vara lite kall nu och se till att allting är på plats liksom innan. Så här, så svara på frågor. Ja, exakt. Vi står så här och pratar. Ja, men det känns bra, avslappnat då. Exakt. Jag pratade precis med Jocke här medan vi såg dig sparras. Att det känns som att du är liksom väldigt nära att komma till den här nästa nivån. Med de du möter och de galorna du fightas på. Vad känner du kring liksom, stadiet som du är nu i din karriär? Liksom? Nej, men precis som du säger. Liksom. Alltså, jag känner ju att jag är på en nivå där jag kan komma upp. Men man behöver vinna sina matcher, så jag behöver några vinster. Alltså min senaste match, där har vi en sån grej. Jag ville verkligen möta henne, jag trodde verkligen jag skulle slå henne. Jag skulle precis säga det, liksom, att det var väl så här 29-28, alltså du tog en rond, du fick en nedtagning. Alltså, du visade att du hörde hemma där, även om hon fick vinsten. Liksom. Ja, visst. Det är surt att förlora, men det motiverade mig sjukt mycket. Så jag tror ändå att det är positivt i längden. Du har kvar lite skada och du har haft corona som fick din senaste match att ställas in då. Ja. Men vart är det nu liksom, i kroppen och så? På väg tillbaka? Jo, men jag har testat. Jag har sparrats lite, men jag har kört halva ronder, lite kortare ronder. Och jag känner ju av det fortfarande. Det är liksom, jag återhämtar mig inte lika snabbt. Nej. Men idag kändes det fan bra. Ja, det ser ju pigg och kry ut. Ja, men jag är nära, tror jag. Jag är nära att vara helt tillbaka.
All right, Svåne, sist vi snackade med varandra var det på All-Stars. Du körde tuff sparring, förberedde för match. Todd Stout skulle du möta. Vad hände sedan dess? Det hände mycket. Det var lite fram och tillbaka med motståndaren. Han fick inte visum, har jag för mig. Sen fick jag några andra erbjudanden. En gammal UFC-veteran, Jonathan Wilson eller något sånt. Johnny Bravo. Han hade 4 matcher i UFC. 4 timmar innan vi skulle åka till flyget, eller till flygplatsen, så fick vi besked att vi inte har någon motståndare. Så det var ju lite såhär, okej, men vad gör vi? Åker vi inte? Eller så här, var uppe hela natten typ, och till slut blev det såhär, ja, vi åker ingenstans. Vad går igenom tankarna liksom när du får ett sånt besked att det inte blir någonting? Alltså det var ju frustrerande, jag var ju lite så här arg och jag vet inte, det var blandade känslor, man blir ledsen och allt möjligt. Jag har ju, alltså man planerar ju allt, man ändrar hela sitt liv. Jag är ju lite så här, allt med barnen och med jobbet och så, jag måste ju pussla ihop allting för att det ska funka. Och då har jag planerat allting hur jag ska ha det fram till matchen och efter matchen med ekonomin och så. Och sen kommer det en sån besked så bara, fan, jag har ju inte jobbat månaden innan så mycket. Räknar med att jag ska få lön från Brave och så. Och sen blir det inte av. Så allt blir bara banana. Så det blir... Jag ser när han tänker på någonting. Kör. Du är nu... Nej, vi hoppas att allting ordnar sig. Och så ser vi fram emot att se dig i en ny fight när du är redo helt enkelt. Tack så mycket. Först jag har en fight mot dig snart. Ja. Det är väldigt snart. Vad ska du göra? Ja, men Asha han höll inte sitt ord ett par gånger, så det kommer vara en hård low kick som är på gång. Low kick från Heller, från Sveriges bästa leg kicks, kan det vara så? Ja. Vi säger så. Är det low kick strax? Ja, det är det. Åh, gud. Ja. Och... Det händer igen. Ja, jag är någon ovan här att jag ska få stryk av Sveriges fighters. I det här fallet så dög inte min low kick mot Jeppe, utan Svåne Krali som är light heavyweight skulle ge mig en hårdare tydligen. Det är så det går när man inte håller sina ord. Får man betala dyra priser. Kör vi. Är du redo? Jag är redo. Åh nej! Jävlar! Vilket mysigt avslut! Jävlar! Fan, nu får jag dåligt samvete. Nej. Det var länge sedan jag kände den här smärtan. Jävlar. Dåligt samvete nu. Jag känner mig som den här... vi får ta en så här efterbild om 2 dagar. Känns det bättre nu? Nej, det känns fan dåligt. Alltså, jag har dåligt samvete. Vill du gråta här nästan? Har du en strumpa där inne? Jävlar! Han inte var så förberedd. Håll den. Väggen var ta. Du förtjänar det. Skyll dig själv. Ja, faktiskt. Hur känns det här, Kär? Fan, det gör fett ont. Svullen och grejer. Hej! Jaha hörni, då var man tillbaka i huvudstaden igen efter en trevlig dag i Göteborg. Nej, riktigt kul i Göteborg. På Gbg MMA Bullar Media. Tack för en härlig dag. Soligt var det också. Härligt.
Ja, för en gångs skull nere i Götet. Så jävligt kul att vara där nere. Vi följer förstås Frontkick på alla sociala medier och går in på Frontkick online för att läsa allt det senaste om kampsport och MMA och UFC och allt det där. Glöm inte att prenumerera på kanalen så hjälper det oss att växa.